Startbilen rullar, vilket innebär att vi har klart för start lopp 9, taktextlopp STL Silverdivisionen V75:s femte avdelning. Och stor favorit, det är nummer 3, Rid Lilla Väck. 12 hästar, 100 meter kvar. Bilen släpper iväg fältet. Snabb ut där favoriten nummer 3, Rid Lilla Väck. Innanför finns nummer 2, Elite BR. Spetsstriden är avgjord nummer 3. Rid Lilla Väck tar täten. Galopp för nummer 1, Dizzy River. Här utmanar nummer 6, President Linde, och tar över täten från den stora favoriten nummer 3, Rid Lilla Väck. I den första kurvan så leder nummer 6, President Lindy, i detta sprinterlopp, den femte avdelningen på V75. Ut i andra spår då Oskar J. Andersson med nummer 3, Rid Lilla Väck. Med sedan som två andra spår nummer 5, Gasoline Mera, som nu får trava utvändigt ledaren när Rid Lilla Väck är på väg mot täten. Man kommer upp till halvvarvet på kilometer, tiden 11,2. Nu har vi favoriten i ledning nummer 3, Rid Lilla Väck. 5, Gasoline Meras först i andra spår. På gång i spåren är nummer 7, Reddington. Andra utvändigt för nummer 4, Leave Your Socks On. Sedan följer det som 3 i andra spår nummer 11, Ava. Nummer 6, President Linder, sedan i rygg på ledaren 2, Elite BR, 3 invändigt. Fjärde häst på innerspår nummer 9, Even Schoolboy. 5 invändigt nummer 10, Victor Lux. Sist invändigt nummer 1, Dizzy River. Avslutar i andra spår, gör sedan nummer 8, Mr. McCann, och nummer 12, No Limit Jimmit. Men det är nummer 3, Rid Lilla Väck, som leder varvar på 12,6. Har nummer 5, Gasoline Meras på utsidan i rygg på ledaren. Där finns Nico Jokela med nummer 6, President Lindy. Med sedan som två andra spår nummer 4, Leave Your Socks On. Nummer 5, Gasoline Meras, går i clinch här med favoriten nummer 3, Rid Lilla Väck, som kommer med mindre än 300 meter kvar till mål. Nu attackerar i tredje spår Olsson med nummer 4, Leave Your Socks On. Men det är nummer 3, Rid Lilla Väck, som leder. 5, Gasoline Meras, har inte gett upp på utsidan, försöker svara invändigt, gör nummer 3, Rid Lilla Väck. Här kommer 4, Leave Your Socks On. De är 3 hästar som gör upp om segern här. Den sista biten, det är 3 eller 4. Det är hårt. Stenhårt i mål mellan den gigantiska favoriten Rid Lilla Väck och utmanaren 27-oddsaren Leave Your Socks On. Ja, jag vet inte vem som vann. Jag gissar att man måste kolla på målfoton noga. Däremot vet jag att Skellefteå AIK har tagit ledningen redan efter 2 minuters spel mot Örebro i SHL. Vilket vi naturligtvis gläds över, eller hur? Ja, hur går det mellan Lövången, Ottersjöbäcken och Vevomark då? Oavgjort. Ja, bra. Vi säger till. Ja, vi håller rapport även på den matchen. Det låter bra det. Ja, då får vi se. Uffe, har vi någon vinnare? Vi fick just en vinnare från våningen ovanför. Och jag måste nog dubbelkolla så jag inte säger fel. Återkommer. Nu har jag dubbelkollat. Vinnare det blev nummer 4, Leave Your Socks On. Leave Your Socks On är uppfödd av Le Plus Beau aktiebolag. Och Campiglio aktiebolag äger, det gör Elisabeth Daniel och Thomas Manberg. Tränare Bodens Petri Salmela i sulken Ulf Olsson. Och det här loppet, lopp 9, det var alltså taktextlopp till lika Silverdivisionen och V75:s femte avdelning. Segrar alltså nummer 4, Leave Your Socks On, tiden 11,4. Och vi kan ju säga då på V75 så kommer det att stiga ganska rejält. Hästen spelad till 1%.
Det dröjer nog ett tag innan Livio Saxon och Ulf Olsson kommer till Johan och vinner på det. Jag ser att han uttalar sig för tv-sändningen just nu, så att vi sätter väl på lite pausmusik till Ulf Olsson och Livio Saxon är framme vid vinnarpodiet. Nu kommer man joggandes upploppet ner och vänder upp vid vinnarpodiet nummer 4, Livio Saxon och Ulf Olsson. Ulf får lämna ifrån sig fine Livio Saxon som nyss sprang 11,4, en imponerande tid, och spöade alltså stor favoriten Ridley LaVec. Vi får höra hur Ulf tyckte att det kändes och upplevdes nu när han glider upp på vinnarpodiet och får prata med Johan Lindberg. Ja, Ulf Olsson, hur känns det att knäcka en stor favorit så här? Ja, men det känns ju jättebra. Det kändes bra där 4-5 kvar, för att han såg lite sliten ut där ledan, eller sliten, men han är kanske lite flegmatisk stil, men han stred på hela vägen och det vart ju riktigt hårt. Ja, det blev det, och det gick ju riktigt fort sista 500. Ja, det gjorde det. Det var ju rätt bra på drag på loppet, tycker jag. Ja, i stort sett hela vägen. Men som du säger, det gick ännu fortare till slut. När man åker ut så här och kör en 27-oddsare, vi stod ner det typ 27-28 gånger. Och så är det en favorit som står i 1,30 som kommer till ledningen. Ger man inte upp då? Nej, inte riktigt. Det är klart att när man får ut man idag, det är 600 meter spår 4, så att tanken var att försöka komma ner i banan, och han är ju inte så jättestartsnabb, så att man var lite orolig att det skulle bli hängande. Sen hade man ju målsättning att han skulle vara med och tjäna lite fina pengar. Men samtidigt så vet jag att hästen är väldigt stark, och jag brukar säga att starka hästar går ofta bra vid 600 meter också, bara man får till loppet, och då var det perfekt. Och en sån här häst också, alltså, för det, vi har pratat med Roger Nilsson tidigare just där, att hästar som verkligen vill vinna, har man vunnit 17 av 41 starter, då lär man ju ha den egenskapen. Ja, absolut. Han har ju vunnit väldigt många lopp, och ja, det är inte helt oväntat att de ska skälla till i V75 då heller. Så är det. Kanske underbetyg till oss spelare? Nej, det var det väl inte ändå. Han håll, det var en stor favorit, och den var svår att slå på förhand. Och sen, ja, det är klart att han kanske inte ska stå så mycket som han gjorde, men samtidigt så låg man bli lite lågt. Är det roligare att vinna med en skräll än med en favorit? Ja, det är det väl. Samtidigt jag tycker det är roligt att vinna vilket lopp jag än vinner. Det spelar ingen roll vad det fots var. Men det är lite mer oväntat när man vinner med en, jag vet inte, man gav 25-30 gånger. Grattis, Uffe. Ja, tack. Ulf Olsson tar sin andra seger för dagen när han vinner med Leave Your Socks On. Har vi ägare här? Ja. Ja. Och då, om du ställer det här då, tar vi några ord med dig lite snabbt. Grattis. Ja, tackar, tackar. Vad heter du? Thomas Manberg. Och vi Roman, jag och min dotter Elisabeth Mander och Daniel Mander som spelar Modo. Just det är ju hockeyspelaren i Modo. Ja. Ja. Du är vinnare vid 75. Ja, det är skönt. Det är inte hans distans, ingenting, så allting var emot han. Han ska ha ett varv till, säger alla. Men Petri Salmena, han sa det att nu går han. Ja, och det gjorde du ju. Stort grattis. Tackar, tackar, tackar. Manberg-familjen. Thomas som då vann med Leave Your Socks On.